Ja, Gute. Självklart känner jag massvis av folk som vi kan fråga om. Du kan få hyra hus i sommar. Eftersom du inte har frågat någon i tid själv. Och gått på annonser redan för hösten när de går till slut. Men absolut, det är klart jag gör. Jag är Gute. Ja, självklart känner jag din mans jobbakompis fasters son Olle som flyttade till Gotland för 5 år sedan. Jajamän. Ja, vi jobbar ihop faktiskt ett tag. Ja. Ja, bra tid. Kul. Jag är Gute. Självklart checkar jag av att vi inte är släkt innan jag raggar hem någon från munken. Jag är Gute. Så självklart gick jag i samklass som åtminstone 3 av min kusiner. Jag är Gute. Självklart håller jag åt en dag. Klockan 2:30. Varje dag. Sommar som vinter. Helg som söcken. Jag är Gute. Så självklart sätter jag inte min fot i närheten av Visby. När det är Almedalsviko, Medeltidsviko eller Stockholmsviko. Jag är Gute. Så självklart går jag inte och kissa på tårna, jag kissar bakom en buske. Då slipper jag slösa en hel spolning med vatten. Bara för det lille. Jag är Gute. Så självklart är jag inte bara tandläkare, utan också yogalärare, deltidsbrandman. Jag är aktiv i minst 5 föreningar. Och jag vevar mattar och säljer till turister och passorer. Jag är Visbybo och självklart pratar jag nästan ingen gotländska. Ja, på så sätt så känner jag mig mycket viktigare och mer betydelsefull än de personer som kommer från övriga Gotland, så att säga, från landet. Det var allt från Prat klokt med Gutar idag. Och du, prat gotländsk klokt. Vi ses igen. Lajka. Följ oss. Känner med dig. Na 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 na